tid vill man inte ens komma på besök. Ta ett lugnt med det, Peter. Kom ihåg att vi är en annan dimension med andra naturlagar. Menar du att gamla Bettan inte funkar här? Antingen det, eller också kanske förstör hela den endimensionella strukturen på rumstidskontinuum. Då fick man inte träna mycket målskjutning. Hur stort sa du att det här stället var? Lika stort som universum. Och vi måste finna Egon inom en timme. Ta det lugnt va? Den här metan söker hans eteriska vibrationer. Den leder oss till honom. Och närmare att hitta Egon, Ray. Han borde ju vara precis här nu. Ja? Det är Egon! Gick det bra? Nu kan vi köra hårt igen. En terrorhund. Länge sedan jag såg en sån sist. Ned i världen är avskedningsplats för alla sorters demoniska vidunder, vet du väl. Desto mer är anledning att hitta Egon och... Åh nej! Vi kan aldrig hitta Egon nu. Vem där? Gunstig Junker, slå mig icke med din trolldom. Vad sa han? Att vi inte ska skjuta honom. Okej, han ser inte allt för farlig ut. I sanning, herre. Jag är ofarlig. Bara en ödmjuk alkemist. Hieronymus. Engelsk brytning. 1600-tal, tror jag. Ni må vara stora trollkarlar, goherrar, som vet så mycket om stackars Hieronymus. Vi letar just efter en annan trollkarl, sån som vi. Har du sett honom? Så sannoliken. Tole, broder till demonen, har son, har tagit honom i sin tjänst. Det låter illa. Kan du visa oss dit? Åh, givetvis, snod. Och nog vore ni avvokt inställda till att göra mig en tjänst i gengäld. Allt som står i vår makt, Hieronymus. Men vi måste skynda oss. Följ då mig. Där borta är Tolais hem. Det vaktas av satyrer, klippdemoner. Varför inget någonsin lät? Kom igen, vi har bara en halvtimme på oss. Denna skreva leder rakt till hålan. Inte ens tåla i vet av den. Du vet mycket om det här stället, Hieronymus. Du har visst varit här en stund. Ja väl, sedan herrens år 1690, när jag fåfängt ville bjuda vår son och tåla i att lyda min vilja. Ja, hajar. De tog dig tillbaks till nedre världen. Och här har jag försmäktat all sedan dess. Förtäll mig hur världen har förändrats sedan sist jag såg den. Tjosan, det var inte lite du begär, Hieronymus, men kör i vind. I sanning finner jag det svårt att tro på de under ni förtäljer om. Flygande maskiner, människor på månen, dataträffen. Det är toppen! Du kan träffa jättespännande brudar.
Hej grabbar, kolla där borta. Egon. Hur har ni kunnat hitta hit? Vänder på löt igen på neutronflödet. Ni måste ut härifrån. Tolle kan komma när som helst. Vi ska nog ut och vi ska ta dig med oss. Backa! Toppen att se er igen. Vi skulle aldrig ha hittat det utan Hieronymus. Vad kan vi göra för det? En enkel uppgift för trollkarlar av er sort. För mig tillbaka till vår jord. Utrustning kan föra tillbaka 4 stycken. En till är omöjligt. Tar vi Hieronymus med oss måste en av oss stanna här alltså. Förstod att det här inte skulle bli en lätt match. Spring! Grip dem! Bara 55 sekunder kvar. Då håller de tillbaka. Vi lovar Hieronymus att ta dem tillbaka, Egon. Jag stannar. Var inte dum, Ray. Allihop är mitt fel, jag stannar. Ingen av er klarat det här i 5 minuter. Jag stannar. Kan du bara glömma? Låt vara. Det är inte alls nöden. Ingen av er behöver stanna. Ty jag förblir här nu. Men varför ändrar du det? Ni har förtalt om stora ändringar på jorden. Jag tror att jorden nog är väl så skrämmande och underlig som nedre världen. Detta har blivit mitt hem. Dårskap vore det att ge sig av. Kan ni inte påstå att det var tråkigt att höra i den? Den här kan ha nytta av. Sikta, tryck här och sen blir det rock and roll. Tio sekunder. 9, 8, 7. Lycka till, Hieronymus. 4, 3, 2, 1. Lycklig resa. Egon, du är här. Och du håller ta i också. Ja, jo, verkar inte bättre. Idag har vi gjort ett bra jobb. Ja, och det kostar oss bara 1 protongevär. Det har vi råd med. Och det gör livet lättare för Hieronymus. Jag visste det.